粉丝，不是粉丝，我代表斯内哥罗的粉丝，欢迎你。残忍制造的壮观中，等同于到了失魂落魄地步的家，仇恨此刻此时变成了纯粹的感情的自我完成和自我满足。人看着某人在自己手下坍塌时的感到的性高潮般的欢乐。读得好。Hot and theatralisk storslagen känsla.Det får folk att känna sig rättfärdiga, heliga, utvalda av ödet. Det handlar inte om ett öga för ett öga, den sortens hat är för djur och andra lägre varelser. Det högre och renare hatet är en del av livet självt. Det är så stort att det inte behöver någon konkret måltavla. Lite som en kärlek så stor att den inte är riktad mot någon särskild. Den sortens hat kan ligga instängt och pyra i många år.Ett stort mörker som den drabbade inte ens är medveten om. Men när fördämningen väl brister dränker mörkret all rim och reson och tar sitt utlopp i en planlös förstörelse som bara går ut på att låta känslan fullbordas i sin mest